Hallå. Hallå. Hej. Oj. Välkommen till snön. Hur går det? Det går jättebra, tack. Vad är dina snöskor? Läget? Jo då, det är bra. Stiligt. Kul att se det. Detsamma. Hej. Tjenare. Hej. Det är lite skillnad på senast vi sågs. Ja. I Friends och här. Ja, här bor jag. Och min lilla plätt. Det är så vansinnigt vackert här. Går du fint? Jag blev nedskjuttad av regissören. Ja, förstår. Jag står i vägen. Om jag ställer mig här då blir det bra. Ja, men det blir bra. Här kan jag stå. Hur ser en vanlig dag ut i Jon Henriks liv? Ja, det är lite olika faktiskt. Det beror alldeles på om jag ska med renar eller om jag ska ut och spela musik. Och hur ofta tittar man till renarna? Ja, det blir ganska ofta, men just den här perioden så blir det, vi är ju grupper, vi är ju några stycken som passar, så man behöver inte vara ute jämt, utan man delar på platsen. Hur långt borta kan de vara? Ja, nu är de ungefär 6-7 mil bil först, och ja. Sen så blir det skoter. Får vi följa med och titta på dem sen, eller? Ja, om du kan köra skoter så. Ja, hemskt gärna. Ja, du får köra då, så får jag sitta bakom. Absolut. Som vanligt. Men du, vad är det du har på? Det är vansinnigt snyggt. Just den här hade man förr i tiden. Mm. Det heter Mjätta. Mjätta? Mjätta. Ja. Och den hade de till exempel när de åkte skidor med renar. Det är väldigt få som har de här kläderna nu här uppe i krokarna. Och det här gör ni själva för hand, eller? Ja, jag gör nog inte, utan det finns de som gör. Du har inte suttit och sytt? Det är duktiga syerskor. Okej. Okay. Samisk. Mm. Vad är det för material? Det är renskinn. Det här är ju insidan då, ja, skinnet. Hur många minusgrader klarar den jackan? Jag har nog haft den i alla fall, tror var runt 43 kanske. 43 minus? Ja, är den du har på dig nu? Ja. Så det är bättre än funktion då? Ja, det kan man säga. Jag säger ju det. Ja, absolut. Funktionsfrasse. Men vad har du på dig? Det är fortfarande det som är den stora frågan. Det är väl jättefint? Ja, absolut, den ser väldigt stor ut bara. Ja, den är lite stor, men jag vill inte heller frysa. Pompös, ja, skulle man kunna säga. Jag tyckte det passade sig. Ja. Och så det här spännet, är det någonting speciellt specifikt för dig, eller är det? Det är mitt renmärke. Mitt renmärke? Ja. Vad är ett renmärke? Det har märker i kalvarnas öron, så att jag vet att det är min. Jaha, så alla kalvar med det märket är dina, dina kalvar? Aha. Så man har ju olika märken, som jag har ett annat märke än vad min syster har och min pappa ett annat och så vidare. Hur många renar har ni? Det ska man aldrig fråga. Det ska man inte fråga? Nej. Nej, okay. Varför inte det? Nej, det är som att fråga vad du har på banken. Ja, okej. Okay. Aha. Förlåt. Jag säger det är minerad mark. Ja, det är minerad mark. Det bästa är att åka härifrån. Ja. Nej, men jag vägrar. Jag vill veta mer och jag vill träffa renarna. Ja. Men var det helt självklart för dig att ställa upp i Melodifestivalen? Är det någonting du har drömt om? Eller vad? Nej, alltså jag är ju inte någon stort fan av Mellon överhuvudtaget. Nej, jag ska vara ärlig. Men i och med att den här talang, att det gick så himla bra. Så då tänkte jag att det var väldigt många som tyckte om det jag gjorde. Och sa att man provade dina vingar i Mellon också. Ja. Först var jag lite skeptisk för att det är ju sällan man har hört Jojk om ens alls i Mellon. Nej. Innan mig, utan det var väldigt länge sedan det var Jojk där. Men så var det. Men hur mottogs det av samerna? Att du skulle vara med? Jag tycker det mottogs väldigt bra. Mm. Faktiskt. Ja, alltså, jag höll ju på dig. Det här är min kompis. Men jag tyckte ju... det var synd att inte du vann, tycker jag. Tack Alex. Nej, nu var jag dum. Jag höll på det båda två. Det var väldigt fint. Det var en bra final. Det var en superbra final. Det var en väldigt bra final då, tyckte jag. Viberg är ju otroligt fascinerad av koltarna. Har du några koltar? Jo, jag har några stycken. Mm. Som ni kan få se. Vilket håll ska vi åt? Så inte jag ramlar här nu. Titta åt. Där. Ja.